Hej, är den här platsen ledig? Ja, varsågod och sitt. Tack, jag heter Emma förresten. Jag är Johan. Trevligt att träffas, Emma. Trevligt att träffa dig också, Johan. Kommer du ofta till biblioteket? Ja, nästan varje vecka. Jag gillar att läsa här. Jag också. Det är så tyst och mysigt. Vad pluggar du idag? Jag läser svensk litteratur. Och du? Jag pluggar historia, speciellt om Göteborg. Intressant. Jag gillar Göteborg. Har du varit där någon gång? Ja, en gång med min familj. Vad tyckte du om staden? Det var fint. Jag älskade Liseberg. Jag med. Karusellerna är roliga. Brukar du låna böcker här? Ja, ofta. Idag letar jag efter en bok om vikingar. Jag såg några böcker om vikingar där borta. Tack, jag ska titta där sen. Vad läser du just nu? En bok om Sveriges historia. Det låter spännande. Är den lätt att förstå? Ja, ganska lätt. Mycket bilder och korta texter. Perfekt för mig också. Jag gillar bilder. Vill du låna den efter mig? Gärna, det vore snällt. Gillar du att studera här eller hemma? Här är bäst för mig. Hemma är det för stökigt. Jag håller med. Här kan man koncentrera sig. Brukar du plugga länge här? Oftast 2 timmar. Och du? Ungefär lika länge. Sen tar jag en fika. Bra idé. Bibliotekets café är trevligt. Ja, deras kanelbullar är goda. Jag älskar kanelbullar. Doften är härlig. Ska vi ta en fika senare? Gärna, det vore trevligt. Vilken är din favoritbok? Jag gillar deckare. Camilla Läckberg är bäst. Jag har läst Fjällbacka-serien. Vad tyckte du om böckerna? De var spännande och lättlästa. Jag tycker samma. Läser du mycket? Ja, speciellt på kvällarna. Brukar du läsa på svenska eller engelska? På svenska mest, men ibland på engelska. Det är bra för språket att läsa mycket. Ja, jag lär mig nya ord varje dag. Du pratar redan väldigt bra svenska. Tack, jag övar mycket. Har du bott länge i Sverige? Bara 2 år. Jag kommer från Danmark. Kul, jag har varit i Köpenhamn. Vad tyckte du om staden? Den var vacker och människorna var trevliga. Blir du ibland trött när du studerar länge? Ja, då brukar jag ta en kort promenad. Bra idé. Det hjälper att röra på sig. Läser du ofta på biblioteket på helgerna? Ja, särskilt när vädret är dåligt. Samma här. Idag regnar det mycket. Ja, då är det mysigt att sitta inne och läsa. Har du någon bok att rekommendera? Ja, min mormor hälsar och säger förlåt. Jag har hört om den. Är den rolig? Ja, väldigt rolig och lite sorglig också. Jag ska låna den nästa gång. Gör det, du kommer att gilla den. Vad ska du göra efter biblioteket idag? Jag ska handla mat och laga middag. Vad ska du laga för något? Pasta med lax och spenat. Det låter gott. Jag älskar lax. Vill du ha receptet? Ja, gärna. Kan du skriva ner det? Självklart, jag kan mejla det till dig. Perfekt. Här är min e-postadress. Tack, jag skickar det ikväll. Tack så mycket, Emma. Varsågod Johan, det var trevligt att prata. Detsamma. Vi ses snart igen här.